Hej, det här är första delen av en demolab som handlar om kemiska reaktioner. Man kan göra den i klass om man har många mjuka sådana här plastflaskor. Och mycket trollull. Jag behöver alltså en sån här stålull, säger vissa. Järnull, det är rent järn som jag har tryckt ner här i flaskan. Och så behöver jag vatten. Och ja, ni ser här nu, jag har lagt ner biten, jag häller ner vatten. Ungefär så att hela kan bli fuktig. Nu är det ungefär 100 ml vatten. Och sen är det jätteviktigt, jag stänger korken här på flaskan ordentligt. Och jag skakar den här flaskan ordentligt så att järnullen verkligen blir indränkt i vatten. Och det jag vill att ni ska fundera på medan jag håller på att skaka, om det kommer ske någon kemisk reaktion i den här flaskan. Och just nu händer inget direkt, men vi ska vänta och se. Det är därför det här är en demolab. Vi ska vänta. Kommer fotografera den här varje dag. Det här är alltså dag ett. För att se vad som händer. Och vad har vi för ämnen som finns här? Jo, vi har järn från den här ullen. Rent järn, Fe. Sen har vi vatten, H2O. Och så finns det ju massa luft i flaskan. Och luft är ju en gasblandning. Det finns mest kvävgas. Kväve har jag ju skrivit i boken. Det är ju en ganska tråkig gas om man får säga så. Den reagerar ogärna med någonting. Men det finns också syrgas i luften. Ungefär 21% syre. Kan den påverka? Vi får se. Jag ska inte spoila det här utan vi väntar. Kom ihåg nu hur flaskan ser ut. Och vad som ligger i. Och så återkommer vi. Och kollar om det händer något om några dagar. Okej, nu är det fredag. Det här experimentet börjar vi med måndags. Och vad kan vi se? Jo, det är något brunt i botten på flaskan här. Och vi kan också se att flaskan är hoptryckt. Och det har alltså då gått tisdag, onsdag, torsdag, fredag. 4 dagar. Kan man säga. Så någonting har hänt. Okej, nu har det gått en hel vecka. Sen jag la järnullen, eller stålullen, i en flaska. Som jag stängde igen här. Och det var vatten i flaskan. Så ni ser att jag ser det bättre här, att nu har det fått en väldigt rostig färg. Det har alltså skett korrosion här inne. Och järnet blir lite joner. Och ni ser här att det har hänt något med flaskan också. Alltså det är mindre gas i flaskan. Det är någon gas som har använts här i den här kemiska reaktionen. Och det är det jag vill att ni ska ta reda på. Vad är det som sker här? Vatten plus järn med syre. Vad är det som händer?